Ja, Micke, det blev en klar seger senast mot Modo. Hur upplever du den matchen? En match där vi är faktiskt ganska nöjda överlag. Vi gör mycket som är bra i den matchen, som dels vi har tränat mycket på. Framförallt så spelar vi med mycket rörelse både på fötterna och på pucken. Och då blir vi ett starkt lag, tycker jag. Och det följer vi överlag 60 minuter, så det är riktigt kul. Hemmamatch väntar i helgen och Linköping först på tur. De har ju haft en ganska knackig säsong om man jämfört med föregående år, så att säga. Vad tror du om den matchen? En tuff match. Det finns ju lite historik, Luleå-Linköping givetvis. Vi har en bra bortamatch senast mot dem och vinner med 4-0 om jag inte minns fel. Det tycker vi spelar bra faktiskt. De har fått tillbaka spelare lite grann, så jag tänker att de kan vara lite på uppgången då och brukar vara lite svårspelade, särskilt om man ger dem mycket tid och yta. Sen Djurgården som vi ju jagar i tabellen. Vad tror du om det mötet? Absolut. För det första ska det bli så skönt att spela hemma igen. Och som du säger, Djurgården ligger på andra plats nu. Och vi jagar dem. Jättebra tillfälle om vi lyckas bra den här helgen och knoppar in lite poäng på dem. För vi är sugna på andra platsen där till att börja med. Så vi ska göra allt som står i vår makt för att försöka ta full pott i helgen. Och vi har ju även revansch att kräva på Djurgården. Så det ska bli jäkligt kul att spela mot dem hemma. Och i själva spelet då här under helgen, vad blir nyckeln för att vi ska ta hem 6 poäng? Ja, men dels det vi pratade om som vi tyckte var bra senast, att vi får den här rörelse i hela vårt spel, och det är även när vi tappar puck, rörelse på fötterna, och det är i vårt försvarsspel, komma igång med det snabbt. Och som vi har tjatat lite sista tiden med de här snabba första passningarna och få så snabba spelvändningar, och det, då är vi svårslagna om vi lyckas bra med det. Status på truppen, hur ser det ut? Emma Nordin har varit lite krasslig som vilar idag. Jag hoppas hon är med imorgon. Sen har vi Nora Tullus som mest roligt inte spelar i helgen.